Två mål hittills. Hur många krävs för att du ska, själv ska vara nöjd? Ja. Två per match till hade varit bra. Då hade jag väl varit ganska nöjd om vi lyckas hålla oss kvar på det. Slutspurt nu. Hur motiverar ni för tre stycken cupfinaler? Vad kommer krävas? Det kommer krävas hårt jobb av oss. Det kommer krävas att vi vinner matcherna. Att vi gör mål på våra målchanser. Nej, men det är... Vi får ta fram, var och en får gå in i sig själv och leta fram krigan. Och så får vi kriga till oss de poängen av sista matcherna nu. Det är som sagt tre cupfinaler och det är vår existens i Superettan som står på spel. Nämn några saker som gör ÖIS till en mycket bättre klubb än Blåvitt. Ja. Jag trivs ju väldigt bra i ÖIS och... För mig så brukar jag inte jämföra klubbar så, utan jag... Alla klubbar har sin egen charm på sitt sätt och jag tycker att ÖIS är en väldigt mysig klubb att komma till. Det är väldigt mycket gott att säga om klubben. Hur ser det ut efter säsongen oavsett om ÖIS stannar kvar i Superettan eller degraderas? I dagsläget så fokuserar vi på matcherna. Vi är tre stycken matcher kvar som sagt. Och, hur det blir efter det, det är väl någonting som jag och klubben får sätta oss och prata om. Jag har inte tänkt så långt än och vi får väl se som sagt. Förhoppningsvis så blir vi kvar och både George och klubben kvar i Superettan. Vem kommer du bäst överens med i laget? Det finns många bra killar. Eller det finns, de flesta killarna är väldigt sköna. Jag kommer väldigt bra överens med hela gänget egentligen. Sedan är det klart att man har ju olika intressen. Och man delar väl intressen med några andra. Men säg att jag och Ricky delade rum nu när vi var borta i... Och vi kom väldigt bra överens tycker jag. Då när vi såg. Vilket smeknamn föredrar du? Mörre, Åby eller Jojje? Ja du. egentligen inget av dem. Nej, i mina yngre dagar så blev jag väl kallad för Jojo. Inte Jojje. Och på äldre år har det väl... ja. Har jag väl inte hört... alltså det är väl ingen som har kallat mig för något av dem smeknamnen, men av de tre så föredrar jag ingen som sagt.